Time for kackerlacka killing. Han var ju där nyss. Helvete, vad stod jag vägen? Ta bokjäveln! Du tror att de dör med bokjäveln, Tor? Ta skon här. Han kommer ju dö nu. Okej, okay. It's time for killing time. Men alltså, han håller ju på att balla ur. Han går ju som en... Men du gör det. Men jag tycker inte om att röra dem. Vad fan är det? Nej, vad fan. Nej. Ja, och nu. Smälla så fan. Nu. Smälla. Jag blir kill. Smäll. Fan. Får se på undersidan då. Han lever ju för fan. Ja, men för helvete. Vänta, jag tar klacken. Nu jävlar, nu ska jag klacka. Alltså. Utan. Hör ni ljudet? Det lever fortfarande. Men han är ju... Ta bort den här. Oh, nu. Jag kan inte andas.